svenskt försvarsspel. Lugnt och städat, spelar ut i situationen nu, inte där. Landström är uppe. Ja, men Landström är ingen fara, men vilken smäll hon åker på mittbacken Gaitán. Totalt manglad. Hon tittar ju på bollen här också, så hon hinner inte förbereda sig, och det är en riktig tryckare. Framom kolla läget där, Landström med Gaitán. Tänkte lite där var meningen med en 80 lång Jessica Landström. Som har haft jag har påstått att det är Sveriges bästa läge hon har haft. Även om vi räddade, eller att Colombia räddade på mållinjen tidigare. Och skjuter alltså öppet mål. Allting annat. Så säger Lotta Schelin att hon inte riktigt får träff på bollen där. Allt det köper jag. Men den snett in, det var ju öppet mål. Det var ju liksom, situationen var över. Det var liksom klart. Det var ju bara att lägga in den. Och inte direkt svårt tekniskt heller. Så det är klart att det skulle varit 1-0 i den Landström-situationen. Här är smällen igen. Får upp knä. Kostar och var först in i situationerna. Vätskepaus kan ju vara bra här. Fredina ner och ställer vi. Vänta lite tror jag. Han sa vad han ska.